kan du börja med att summera Näsbys insats? Hur tycker du har gått för oss? Nej, men det har väl gått ganska bra. Vi har tagit i semifinal och det känns bra. Det är lite surt om man åker ut nu, 2-1. Men de var bättre. Och vi hade ju våra chanser, men vi kunde inte sätta dem. Men ja. Vad tycker du om sista matchen? Ja, 1-1 kan man säga första då. Första 10 kanske. Sen så tar de ledningen 2-1 och då blir det svårt för oss. De kör defensivt och mycket bra backar har de också. Så det är lite svårt att komma förbi och så. Men vi försökte och sånt som hände här. Bollen runt, allting kan hända. Ja, börja med, hur tycker du det känns att åka ur? Varför så den frågan? Och hur känns det? Ja, hur känns såklart det? Såklart känns det dåligt. Jag tyckte vi var bättre än dem. Jag hörde Benny när han pratade, att jag höll inte med riktigt vad han sa, att de var bättre än oss. Jag tyckte vi var mycket bättre. De hade fått tre spelare som var duktiga, men de var människor, vi var människor. Vi kunde lika gärna varit i final nu också. Så det är vad jag tycker. Ja, turneringen som helhet då. Vad kan du lyfta fram? Är det något som har varit bra, något som har varit mindre bra? Någon spelare som har varit bra eller? Jag vill lyfta upp. Jag vill verkligen att folk ska veta att Benjamin Mourad Mansour, hur duktig han är. Höll i bollen ibland, kom förbi oftast, tog skott. Nu blev det inga mål, men två fina assist liksom i viktiga matcher och så. Så jag tyckte verkligen han visade vem han var liksom. Vi i Näsby vet ju vilken vem han är, men liksom andra lagen vet inte riktigt hur bra Benny är. Jag tycker att han kan spela mycket högre än här. Och jag tycker Näsby ska vara glad att de har kvar honom här.